Mark Zuckerberg följer Elon Musk och återgår till ett friare Facebook. Samtidigt varnar Europas politiker och medier för att denna utveckling är ett hot mot demokratin. Är Zuckerbergs beslut en feg anpassning till populistiska krav från Donald Trump? Eller är det ett rakryggat avståndstagande från Biden-administrationens påtryckningar? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om makt och media. Jag kan ännu säga vad jag tycker, och min fortsatta videoproduktion är helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att försvara det fria ordet. Idag talar jag om meningsutbyte, medier och om makt. Häng med! –1944 sammanfattade författaren George Orwell sin samtid med orden: "De flesta intellektuella är fullt beredda att acceptera diktatoriska metoder, hemlig polis, systematisk förfalskning av historien och så vidare, så länge de känner att det är på vår sida." Denna mörka bild av de intellektuellas principlöshet blev utgångspunkten för Orwells nu klassiska dystopi 1984, där västerlandet har förvandlats till en auktoritär diktatur med total övervakning av medborgarna. Även om metaforen är något överdriven så uttrycker det moderna västerländska mediepolitiska etablissemanget just nu en liknande typ av principlöshet, vilken förstärks i takt med att deras egna plattformar utmanas av sociala medier och av digital flervägskommunikation. Denna utveckling inleddes på allvar under hösten 2016 när Donald Trumps oväntade seger i presidentvalet slog ner som en bomb bland politiker och medier, vilka plötsligt såg sig omsprungna av sociala medier som valets avgörande arena. The Trump campaign has built an elaborate system to monitor supporters via Facebook, Twitter, and Instagram. Social media activity is used to track early votes and likely election day activity. Reminders are sent online, not through traditional means like phone calls or door knocks. I think it actually might be an overwhelming victory. Donald Trump seems to be everywhere these days, everywhere, all over the media, so it's no surprise he's dominating social media as well. Our producer Bree Tracy tells us how Trump is gaining control of this massive platform. And love him or hate him, Trump has some very entertaining social media accounts. Reaktionen blev stark, och traditionella medier, opinionsbildare och politiker i hela västvärlden inledde en storskalig mobilisering. Den sociala medieplattformen Facebook, som vid denna tid ännu var politiskt betydelsefull, utsattes därför för hårda påtryckningar och lanserade mindre än en månad efter Trumps seger sitt så kallade fact-checking partnership. During the last 3 months of the presidential campaign, fake or false news headlines actually generated more engagement on Facebook than true ones. Facebook and other social media platforms were criticized for not doing enough to flag or dispute these posts. Today, Facebook launched several new tools to flag and dispute what it calls the worst of the worst when it comes to clear lies. You may see an alert before you share some links that have been disputed by third-party fact-checkers. På liknande sätt konfronterade Sveriges vänsterregering inför valrörelsen 2018 nätbolagen med hot om tvingande lag om de inte inledde en självsanering av oönskat innehåll. Vi kommer att bjuda in de här nätbolagen nu för en dialog för att se hur de kommer att, vilka åtgärder de kommer att ta för att åtgärda problemen. I nästa steg, om det här inte skulle
fungera och när vi då ökar pressen på det här sättet och vi ser att det ändå inte fungerar, ja då kan man överväga olika former av lagstiftning, antingen på nationell nivå eller på EU-nivå. Strax efter denna uppsträckning lanserade Public Service, Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och vänstertidningen KIT den gemensamma och delvis skattefinansierade faktakontrollen Faktiskt.se. I april startade den nya faktagranskande sajten Faktiskt.se som är ett samarbete mellan flera stora svenska medieföretag. Och vi fick en pratstund med initiativtagaren DNs Martin Jönsson om varför det här projektet är viktigt. Därför att den här valrörelsen blir annorlunda. Vi ser en utveckling som har varit med dels teknisk utveckling där det är mycket lättare att manipulera bilder och videor mer avancerat än tidigare. Dels att mediekonsumtionen sker väldigt mycket mer på sociala plattformar där man inte har samma kontroll på vem som är avsändaren. Faktiskt.se som omgående gav sig på DNs gamla ärkefiende Hanif Bali med betyget “faktiskt helt fel” fick omgående kritik från både höger och vänster. Och efter att återkommande ha gjort starkt ideologiskt färgade ställningstaganden avfärdades initiativet som direkt löjeväckande. Efter valet lades satsningen ner och något liknande har aldrig gjorts igen. I USA fortsatte dock kraven på olika typer av förmenta faktakontroller att öka och nådde sin kulmen i samband med ett korruptionsavslöjande på presidentkandidat Joe Bidens sons laptop. Nyheten, som briserade precis i slutet av valrörelsen, stämplades blixtsnabbt som rysk desinformation och förnekades av demokraterna. This looks like your classic disinformation campaign. Eric O'Neill is a former FBI operative. Steal the information with a cyber attack, get the emails from Hunter Biden's account, and then put them on these laptops that are left at a repair store, and that's how the information is now laundered into the public. Who do you think is behind this? Well, the Russians would be my number one guess, if I had to guess. Man utövade även påtryckningar för att sociala medier skulle censurera händelsen. Social media outlets were quick to limit the spread of the story. Twitter briefly suspending the accounts of the Trump campaign and White House press secretary after they tried to share it. Och Twitter gick så långt som att helt stänga av tidningen The New York Post under 2 veckors tid eftersom man vägrade radera sina inlägg om laptopen. Inte nog med detta, Twitter blockerade även journalister som försökte skriva om händelsen. So on October 15th, Jake Sherman, a reporter at Politico, tweeted the following. I tweeted a link to the New York Post story right after it dropped yesterday morning. I immediately reached out to the Biden campaign to see if they had any answer. I wish I'd given the story a closer read before tweeting it. Twitter suspended me. When Twitter is editing and censoring and silencing the New York Post, the newspaper with the 4th highest circulation in the country, and Politico, one of the leading newspapers in the country, is Twitter behaving as a publisher when it's deciding what stories reporters are allowed to write and publish and what stories they're not? Efter att Joe Biden vann presidentvalet 2020 instiftade man snabbt ett desinformationsbekämpningsämbete och lyckades skjuta upp granskningen av laptop-storyn, som både visade sig vara sann och visade att politiska påtryckningar hade blockerat historien i sociala medier. You know who knew the laptop was real was the FBI. That's why I asked the question earlier. I said, did anyone at the FBI or Mr. Baker know, did Mr. Baker talk to any of those 51 former intel officials who sent the letters saying this has all the classic earmarks of a Russian misinformation operation? Maybe they could have checked with the FBI because the FBI had the actual laptop in their possession. Was there any bit of this visibility filtering that was hard-coded by Twitter employees into the account of specific users? If the application of a label is what you meant by hard-coded, yes, Twitter systems did apply those designations to those accounts. Were those labels and therefore that filtering done to any government officials, any elected officials, where the user wouldn't know about? It would not surprise me to know that visibility filtering labels had been applied to the accounts of elected officials. Detta är alltså ingen långsökt konspirationsteori, utan en senkommet erkänd sanning.
offentliga tjänstemän censurerade genom påtryckningar en besvärande politisk nyhet och blockerade i hemlighet både journalister och folkvalda politiker från att skriva om det. Det var i detta medieklimat som Elon Musk köpte Twitter, med den uttalade ambitionen att ta bort censurmekanismer och återställa yttrandefriheten. My strong intuitive sense is that having a public platform that is maximally trusted and broadly inclusive is extremely important to the future of civilization. But you've described yourself. I don't care about the economics at all. Den amerikanska vänstern reagerade naturligtvis starkt negativt på detta besked. There are real consequences to allowing anybody to run these internet sites and say whatever it is they want. Elon Musk lives in a world in which the only kind of free speech is white men feeling free to say whatever the hell they want. Do you trust Elon Musk to make Twitter better for women? No, I don't trust Elon Musk to make Twitter better for women at all. On Twitter, it is predominantly straight white men. So when Elon Musk says, wow, this is about free speech, it seems to me that it's about free speech of straight white men. If you get invited to something where there are no rules, where there is total freedom for everybody, do you actually want to go to that party? If you own all of Twitter or Facebook or what have you, you don't have to explain yourself. You don't even have to be transparent. You could secretly ban one party's candidate, or you could just secretly turn down the reach of their stuff and turn up the reach of something else, and the rest of us might not even find out about it till after the election. Även svenska medier och journalister reagerade starkt negativt. Men det finns de som oroar sig för det inflytande som Musk nu kommer få. Things will probably get worse on Twitter if he's trying to open up freedom of speech, just because that allows room for fake news to spread, hate speech, stuff like that to happen maybe. Anledningen till uppköpet ska enligt Musk själv vara att han vill stärka yttrandefriheten och därmed ta bort flera av de restriktioner som finns på Twitter idag. Elon Musk har en ganska libertariansk syn på yttrandefrihet, att alla möjligheter att uttrycka sig är lika mycket värda. Det är svårt att tänka sig att det går att driva en plattform på det sättet idag. Total frihet på internet är en utopi. Människan är alldeles för galen ibland. Det finns även särintressen, politiska intressen och en massa möjligheter över att manipulera samtalen. Hanteringen av Hunter Bidens laptop visar dock att denna manipulation redan pågått under flera års tid utan att kritiseras nämnvärt av traditionella medier. Detta blev ändå tydligare när Elon Musk offentliggjorde Twitters styrningsmekanismer i de så kallade Twitter Files-förhören. I think the most alarming thing that we saw was the regular stream, organized stream of communication between the FBI, the Department of Homeland Security, and the largest tech companies in the country. They had an organized system for flagging content, not occasionally, but in enormous numbers, involving spreadsheets of accounts that ran to the hundreds and thousands. Yeah, for me, it was seeing the so-called former FBI officials within Twitter and working with and other groups, including this Aspen Institute, participating in an effort to so-called pre-bunk the Hunter Biden laptop before it was ever published in the New York Post, and then to get it censored by Twitter in violation of Twitter's own terms of service. These content moderators at social media platforms like Twitter wield an enormous amount of power in terms of determining not only what Americans can say, but also what Americans can see. Do you believe, Mr. Taibbi and Mr. Schellenberg, that it's appropriate for unelected bureaucrats or these tech companies to collude to influence what Americans can say or read? Absolutely not. And, I wanted to stress again that all this was happening secretively with the blessing of the Department of Homeland Security, with them sending things to, this is from the EIP at Stanford to Twitter and Facebook saying, we repeat our recommendations that this account be suspended. We recommend labeling all instances of this article. We recommend that you flag as false this.
all these demands being made secretly without any public review. My view is that the government doesn't decide who can speak in the town square. Why should the government be deciding who can speak on social media platforms? We, the people, should decide our own content as adults, legal content. It should not be decided by either government or big tech. Varken etablerade medier eller vänsterpolitiker reagerade dock på detta. Tvärtom beskrev man istället allt ifrågasättande av denna pågående censur som demokratifarliga konspirationsteorier, eftersom denna nästan uteslutande drabbade just konservativa, frihetliga och icke-socialistiska budskap. Detta gjordes alltså av samma politiska läger som även i den senaste amerikanska valrörelsen drev på för än hårdare reglering av sociala medier. You can't say that you have one rule for Facebook and you have a different rule for Twitter. The same rule has to apply, which is that there has to be a responsibility that is placed on these social media sites to understand their power. They are directly speaking to millions and millions of people without any level of oversight or regulation. And that has to stop. Det är alltså borttagandet av begränsningar av högerns budskap som den internationella vänstern nu beskriver som ett hot mot demokratin. I förra veckan erkände Facebook-grundaren Mark Zuckerberg öppet att de traditionella mediernas påtryckningar efter Trumps valseger 2016 har lett till politiskt partisk censur på hans plattformar. After Trump first got elected in 2016, the legacy media wrote non-stop about how misinformation was a threat to democracy. We tried in good faith to address those concerns without becoming the arbiters of truth. But the fact-checkers have just been too politically biased and have destroyed more trust than they've created. What started as a movement to be more inclusive has increasingly been used to shut down opinions and shut out people with different ideas, and it's gone too far. Zuckerberg meddelade därför att man gradvis nu ämnar ta bort flera restriktioner som i nuläget begränsar yttrandefriheten. So over the next couple of months, we're going to phase in a more comprehensive community notes system. Second, we're going to simplify our content policies and get rid of a bunch of restrictions on topics like immigration and gender that are just out of touch with mainstream discourse. Detta ledde till ett ramaskri från traditionella medier och journalister som beskrev avskaffandet av censurmekanismerna som en demokratifarlig anpassning till Donald Trump. Nu backar ju Zuckerberg också ner, alltså Meta, alltså Facebook och Instagram. Det har ju att göra med påtryckningar från Trump. Detta är ett anmärkningsvärt påstående eftersom de förändringar som Zuckerberg aviserar uttryckligen innebär en återgång till hur Facebook fungerade innan traditionella medier och Biden-administrationen började utöva påtryckningar mot plattformen. They pushed us super hard to take down things that were true. Who's telling you to take down things that that talk about vaccine side effects? It was people in the Biden administration. Parallellt med detta angriper vänsterpolitiker i både brittiska Labour och de tyska socialdemokraterna SPD nu Elon Musk för att han uttrycker sina egna åsikter om världspolitiken på sin egen plattform X. Techmiljardären Elon Musks allt hetskare inlägg på X har skapat politisk turbulens på högsta nivå i Europa. Those that are spreading lies and misinformation as far and as wide as possible, they're not interested in victims. They're interested in themselves. Das Entscheidende ist, dass Herr Musk eine in Teilen rechtsextremistische Partei unterstützt hat und wie man sieht ja nicht nur hierzulande in dieser Richtung agiert. Und das ist etwas, wo wir nicht nur nicht einverstanden sind, das weise ich zurück. Dessa rörelser kritiserar Musk med hänvisning till att utländska aktörer inte bör påverka nationella politiska angelägenheter.
Ja, även Elon Musk, världens rikaste man som äger plattformen X och kommer få en tung post i Donald Trumps nya administration, svingar ju mot Europa. Han har kallat Tysklands förbundskansler för en idiot och kampanjar för ytterhögerpartiet AFD. Vi hörde ju Norges statsminister Gahr Støre. Han sa att han var orolig, att det var oroande att en man med så enorma tillgångar då till sociala medier och till ekonomiska resurser lägger sig i andra länders politiska angelägenheter. Alltså detta är inte normalt. Vill vi att amerikanska miljardärer ska gå in och bokstavligen köpa sig makt i Europa, eller vill vi inte det? Då måste vi gemensamt reagera och säga stopp. Nej, Musk får inte agera på det här sättet mot europeisk demokrati. Man kan tycka vad man vill om lämpligheten i Musks uttalanden. Men att vänsterrörelser plötsligt anser det vara ett demokratiskt hot att inflytelserika personer uttrycker sina åsikter om nationell politik är faktiskt rent hyckleri. Eftersom både finansmannen George Soros och Bill Gates under decennier har gjort liknande saker, men rörande frågor som vänstern huvudsakligen uppskattar. The name George Soros crops up in the news a lot. He's called Brexit an immensely damaging process and has given about £800,000 to pro-Remain group Best for Britain, helping to launch their campaign for a second referendum on EU membership. George Soros's critics see him as interfering in international affairs. He donated to both Hillary Clinton and Barack Obama. Partnerships are key to make sure that we're collaborating together, and the incredible generosity, including this commitment to get to 0.7%, means that there's an opportunity to do even more. Utöver detta bör man även konstatera att det brittiska Labourpartiets operativa chef Sofia Patel organiserade över 100 brittiska volontärer för att bedriva kampanjarbete för Kamala Harris. Detta skedde i direkt strid med Amerikas federala valkampanjslagar, vilka bland annat stipulerar att det är olagligt att en utländsk medborgare direkt eller indirekt gör ett bidrag eller en donation i form av pengar eller något annat av värde, eller tar en utgift, en oberoende utgift eller en utbetalning för ett valkampanjsmeddelande. Nu anser jag det personligen inte vara speciellt allvarligt att vare sig Labourpartiet, Centerpartiets Muharrem Demirok eller Socialdemokraternas partisekreterare Tobias Baudin åker över och kampanjar för Amerikas vänster. Däremot är de högstämda angreppen på just Elon Musk hyckleri. Eftersom politiskt påverkansarbete från både förmögna individer och politiska partier faktiskt förekommer hela tiden utan att kritiseras. Utom när det gäller Elon Musk, eftersom vänstern helt enkelt inte uppskattar hans åsikter. För att förhindra att just dessa misshagliga åsikter uttrycks tillgriper nu allt fler politiker och medier därför lagen som vapen. The Digital Services Act, DSA, är ett omfattande lagstiftningspaket som reglerar digitala tjänster och plattformar i Europa med syftet att skydda medborgarna från olagligt innehåll och desinformation. Denna lag åberopas nu i anklagelser om att Elon Musk på ett otillbörligt sätt manipulerar X-algoritm för att förstärka sina egna budskap. EU har ju en lagstiftning som säger då att man inte ska få manipulera och ensidigt gynna visst innehåll i sociala medier. Kommissionen tittar nu på det här. Tyska gröna sa det bäst. De sa att han har rätt i sin åsikt, men han har inte rätt att manipulera algoritmerna på X så att man överflödar det tyska samtalet med högerextrem propaganda. Dagens Nyheters Peter Wolodarski menar att Elon Musk manipulerar X. DN Kultur skriver att Musks konto hela tiden pushas av algoritmen och att Musks tweet exponeras för så gott som alla användare. I Dagens Industri skriver Britt Stakston att X-algoritmer under Elon Musks ledning systematiskt förstärker högerorienterat och starkt polariserande innehåll, och Expressen menar att oavsett om du följer Elon Musk eller inte så kommer du att exponeras för ägarens personliga åsikter. Det ser algoritmer till.
Vad som faktiskt är sant och falskt i detta avseende är dock långt ifrån självklart. Majoriteten av mediernas anklagelser om manipulation bygger på anonyma källor och vaga formuleringar som ofta citeras från andra medier. Ett exempel på detta är nyhetsbrevet Platformer, som är en av manipulationsberättelsens underliggande källor. Denna text bygger sina uppgifter på insatta källor och interna dokument som aldrig presenteras i detalj. Vissa detaljer i manipulationsrapporteringen har dessutom visat sig vara felaktigt tolkade. Till exempel flaggan “Author is Elon” som används för statistik, inte för manipulation av innehållsflödet. Utöver detta är X kodbas dessutom offentlig och kan läsas av vem som helst på GitHub. Och det finns inga kodrapporter som tyder på oegentligheter. Det går naturligtvis att köra en helt annan kod live än den som publiceras på GitHub. Men att förfalska kodbasen på ett så trovärdigt sätt att världens samlade programmerare inte skulle kunna avslöja det är faktiskt osannolikt. Utöver de diffusa anklagelserna om manipulation meddelade Musk att Europakommissionen under valrörelsen hotat att stämma honom om han inte i tysthet började censurera olämpliga budskap, vilket de andra nätbolagen sägs ha accepterat. DSA-lagen är dessutom mycket otydlig när det gäller att identifiera exakt vilka budskap som bedöms vara olämpliga. Detta eftersom ett av grundkriterierna är det svårdefinierade begreppet hat. Faktum är att EU-parlamentets utskott så sent som i november 2023 röstade för att utvidga hatdefinitionen till att även omfatta kritik av ras, hudfärg, religion, nationalitet och etniskt ursprung, och man arbetar nu för att även inkludera kön, sexuell läggning, ålder och funktionsnedsättning i hatdefinitionen. På grund av denna otydlighet blir det därför i allt högre grad upp till EU-byråkrater och politiker att avgöra vad som ska plockas bort från det demokratiska samtalet i Europa. Ett konkret exempel på detta är att den socialdemokratiska partistyrelsemedlemmen Matilda Ernkrans nyligen krävde att DSA-lagen måste aktiveras eftersom hon upplevde Musks inlägg som konfrontativa. Ett annat exempel är att den moderata EU-parlamentarikern Arba Kokalari nyligen och utan närmare belägg anklagade X för att vara en fristad för kriminella, extremister, terrorister och auktoritära regimer. Kokalari gick även till angrepp mot Mark Zuckerberg och beskrev återgången till ett friare Facebook som farlig och något som inte kommer att tolereras i Europa. Zuckerbergs svar på denna typ av kritik är både träffsäker och talande. Finally, we're going to work with President Trump to push back on governments around the world that are going after American companies and pushing to censor more. The US has the strongest constitutional protections for free expression in the world. Europe has an ever-increasing number of laws institutionalizing censorship and making it difficult to build anything innovative there. Ingen vill ha våld, hat och manipulation i den demokratiska debatten, och dessa krafter bör bekämpas. Men detta måste göras öppet, transparent och utan godtycklig politisk censur. Därför bör alla frihetsvänner vara tacksamma över den fight som amerikanska entreprenörer just nu tar mot de intellektuellt principlösa medier och politiker som står beredda att kasta yttrandefriheten över bord så snart de möter åsikter och budskap de själva ogillar. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att Europas yttrandefrihet måste
försvaras. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.